Det är smidigt att skapa grupper i Canvas. Gå in på personer och sen klicka på knappen gruppsammansättning. Projektgrupp. Du skriver inte A eller B eller en siffra efter, utan Canvas skapar de här grupperna själv och lägger till siffra efter. Ett smidigt sätt är att tillåta egenanmälan. Att studenterna själva väljer vilken grupp de kan tillhöra. Och när du inte vill längre tillåta att studenterna byter grupp själv, så går du in och redigerar i gruppen sen och tar bort den här. Jag vet att jag har 10 studenter, så därför vill jag skapa 2 grupper. Och jag vill begränsa det till 5 i varje grupp. Jag behöver inte klicka i denna. En student som gruppledare behövs inte. En sådan kan till exempel ändra namn på gruppen. Men det är alltså inget som krävs för att grupperna ska fungera. Jag trycker på spara. Än så länge så ser jag att ingen har ännu anmält sig. Men studenterna vet inte om att de kan anmäla sig till en grupp. Så det är en god idé att berätta det för dem. Du kan antingen göra det här under grupper, genom att klicka meddela alla icke tilldelade studenter, eller så kan du lägga ett meddelande i kursen. Jag väljer att göra det. Och så här ser det ut när en av mina studenter, Bertil, ska anmäla sig till en av grupperna. Han ser att han har fått ett meddelande. Och där läser Bertil att det nu går att anmäla sig till en grupp. Och han ska därför klicka på personer och på fliken grupper. Där kan Bertil se att det finns en student i den ena och 2 studenter i den andra. Vill han se vilka de är, så kan man klicka på pilen ner och så. Så ser man Anna är med där, Fredrik och Hanna är med i den andra gruppen. Han tycker om att arbeta med Anna, så han ansluter sig till första gruppen. Som lärare igen ser jag nu att det är några som har anmält sig, och då kan jag också klicka på pil ner för att se vilka som har gjort det. Och nu tycker jag att det har gått ganska lång tid och grupperna är inte kompletta än, så då kan jag antingen välja att skicka ett meddelande igen. Jag kan tilldela studenter slumpmässigt, de som är kvar. Eller så kan jag då manuellt skapa grupperna på det här sättet. Så. Och nu vill jag inte heller att studenterna ska kunna byta grupp. Så därför går jag in under de 3 prickarna och klickar på redigera. Och sen kryssar jag bort tillåt egenanmälan.